det är länge kvar. Hur fan, klockan var 1:30 när vi kom hit. Han är säkert inte oh, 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 oh. Hur gick det? Har du brutit något? Du ser då. Du ska ju filma dig. Jag har inte sett det, men jag vet inte om jag tittar. Jag tror jag också missade. Oj, hur är det? Hur går det? Jag ska jobba med kort. Jag har stört länge sedan. Du, vad pryter om då? Jävlar vad han kickar! Jag hoppar ju av, jag gjorde som du. Jag kände det. Nej.